Denna morgonforskning. Denna söndag kväll. Och välkommen till en liten kväll på hotellet. Varför slår jag för? Ja, vi är tillbaka i Sunset Motel. Uppdateringen kom ju i veckan. Vi började titta på den i... Det ska vi fortsätta göra. Renovera några karavaner. Kanske levla upp. Vi får se. Jag på tummen upp. I mina streamar får man prata om vad som helst. Högt och lågt spelet. Konstiga NPCer som ser helt knäppa ut. Eller om någonting helt annat. Och dela gärna streamen också. Dela den till alla ni känner. Ju fler som pratar och diskuterar och kollar, desto roligare blir det. Tror jag i alla fall. Vad ska vi börja med? Jag tror hotellet är stängt faktiskt. Oj. Allting är stängt. Men vi öppnar. Vi gör det. Behöver vi göra. Så där, nu ser jag chatten också. Kanske var bra att sätta igång. Men i alla fall, vi har det mesta. Vi har inga varma hundar har vi inte. Hotdogs alltså. Ja. Dåliga skämt också. Men det passar ju bra idag. Det är ju fars dag också. Med hunden. Varm hund. Är jag så blind så jag inte ser den någonstans? Där har vi hotdog. Vi köper på lite där. Ja, vi har ju pengar. Vi har ju 41 000 så vi klarar oss ganska bra. Visserligen så kommer vi ju... Om vi köper karavanen här nu. Jag tror den kostade 10 000 tror jag. Att den gjorde. Vad kom leveransen här nu då? Så jag vill hela tiden bara slå. Och vad jag har sett så kan man inte slå på någon än så länge. Så. Vi har det mesta. Det vi kanske skulle ta och reparera då. För det är vi tvungna att göra manuellt. Jag trodde ju att man skulle kunna anställa någon. Men... Ja, vi ska köta upp den där. Vi ska laga först här. 201. Eller ett item är dirty. Det är väl toaletten som är stopp i toan förstås. Någon som har haft lite rännskita. Japp, det är det. Jo. Komplett med kurvar och allting. Som vanligt. Nej, jag försökte läsa. Sen förra streamen försökte jag läsa. Om det fanns. Om man kunde. Anställa en janitor. Jag hittar ingen information. Antingen så finns det. Och det är någonting som vi kan levela upp till. Eller så har inte det kommit än. Jag skulle inte förvåna mig om det inte har kommit än. Eftersom... Vad var det här inne? 203. Var inte det här 203? What's this 203? Men... Den brukar ju inte vara... Alla. Nej, vi kör igång. Och reparera och grejer de här grejerna. Rensar upp i rören. Då kan vi... Var det på 202? Men... Var inte vi där? Eller gick vi? Nu är jag förvirrad. Det är jag ofta visserligen. Men det är stopp i toaletten här, Olt. Ja. Alla toaletter är stopp. Det tror jag faktiskt aldrig jag varit med om förut.
Skriv i chatten om ni kommer ihåg det. Om det var stopp i alla toaletter. Det här är tredje toaletten som jag är inne på och rensar. Och då har vi precis bara börjat. Vad är det där? Är inte det där uppe förresten? De har inte ordnat det i alla fall. Vi upptäckte ju att NPCerna har blivit väldigt numera sen uppdateringen. Jag vet inte varför. Vi kan titta på det snart. Det måste vara på sängen. Någonting ligger för en gångs skull. Titta. Okej. Så. Hotellet är rent. Då kan vi köpa en karavan och börja renovera det. Eller vår karavan nummer 2. Vi kan ju ta öppna. Kan vi inte hoppa? Jo, det kunde vi. Så vi köper en karavan till. Där. Så. Då kan vi hyra ut en. Tvåan. Och den ska vi köpa. Karavan. Upgrade. Här har vi. Här har vi grejer. Där har vi karavanen. Vi kan ju nästan köpa. 1, 2, 3. Fast då får vi inga pengar kvar. Okej. Ja, då köper vi 2 karavaner. Okej. Ja. Aha, det var det första som kostade 10 000. Ja, det var ju praktiskt. Det var ju väldigt praktiskt. Då får vi ju 2. Får vi. Och vi skulle ju då ta och... Hur var det man hade? Så var det. Vad börjar vi med? Ta bort graffitin. Så där. Och då tar vi lite där. Gå in det nu. Det funkar. Jag vet inte vad som hände. Ni märkte ingenting, men jag märkte. Jo det. Vi sprayar på. Ta bort ormen. Frågan är om vi ska ta och... Jaha. Det är klart att det kommer en kund. Vi har ju en att hyra ut. Och vi har 2 stycken. Men vi har ju bara, tyvärr så har vi bara en karavan. Nej, vad bra. Så. Men nu har jag ingen mer sen. Så då får vi ta stänga. Så. Den. Come on. Nej, vi har ingenting kvar. Inte än. Om du väntar några timmar kanske. Då har vi en ny liten karavan. Och... Nej, men vi måste fortsätta städa. Renovera, rättare sagt. Då... Hur var det vi gjorde det här då? Repair the boards. Paint outside. Drain dirty water. Just det, vi har en hel del. Vilken ordning vi gör saker i spelar nog ingen roll, tror jag. Men det var det som jag tänkte på. Om vi skulle ha en annan stil på våra karavaner, om vi ska köra samma.
stilen som möjligt. Det finns ju massvis med möbler. Och nu har det kommit till en massa nya möbler till de här karavanerna också. Inredning och mer grejer. Men vi har ju satsat på så billigt som möjligt. Och det funkar ju bra. Vi får ju in pengar hela tiden. Vad var det nu? Ja, det är att de där blir skitiga. Och det behöver repareras. Bunk, bunk. Så vi gör en karavan i alla fall. Jag vet inte, vi gör bara två för vi köpte ju 3:an också tror jag. Jag får väl ta och göra någonting annat. Tråkigt att bara hålla på och hamra och spika. Eller vad säger ni? Känner inte till det här spelet, så är det ett spel där man driver ett motell ute i öknen. Nu skulle vi tömma. Då tömmer vi gammal skit. Har vi och fyller det får ni räkna med. Jag är en gammal man som tänker högt. Pratar och tänker samtidigt. Man bara gör en sak i taget. Men vi pratar Sunset Motel heter. Man driver ett motell. Där borta ligger det. Och sen kan man då köpa en sån här karavanpark, är det senaste. Det är den som har varit uppdateringen. Och det finns en hel spellista med alla livestreamar. Ni kan titta på från början, följa med från början. Ni kan börja titta på efter den här streamen såklart. Inte nu. Nu kommer jag inte ihåg, skulle man tvätta den där? Och så målar vi den här skitiga och då målade vi i vitt. Jag kommer ihåg att vi ställde färg här någonstans. Här hade vi några färg kvar. Där hade vi några golv. Har de inga grejer nu? Nej, de får klara sig själv. Det är ju någonting som jag skulle vilja att kocken att de kan beställa grejer själv. Att kocken skulle kunna beställa mat till köket. Att bartender kan beställa spriten. Så, vi hade inte så mycket mer färg tror jag. Så det billigaste möjligt. Jaha, det var praktiskt. Ah, och så en liten där, va? Vad är det? Nej. Så hela den sidan, men det vart... Ja. Och målade jag den här sidan redan? Det är det här jag menar. Lite buggigt är det. Men det gillar vi med spelet. Det är det som är charmen lite. Också. Är det faktiskt. Det är det. Då ska vi se. Då ska vi slå sönder. Så. Bort med skiten. Nej. I ask you to bring a meal. Okej. Vi har slut på grejer. Frågan är... Ja, men vi slår sönder allt. Och så får vi väl ta en runda och titta på om vi måste beställa grejer då. Grejen är att vi måste ju vara där och bära in grejerna. För det kan de inte göra i köket eller baren heller. Allting sönderslaget. Ja man, helt naturligt. Verkligen. Och så kommer det så här i sopsäckar. Helt naturligt också. Automatiskt. Jo, men jag älskar detta spelet. Ni som har sett
mig förut vet att jag älskar detta spelet. Men nu har vi... Ta en liten paus och springa och kolla om vi har grejer. Hade vi inte en soptunna här ju? Ska vi ta med den? Nej, inte så. Så. Vi börjar med köket då. Har du fått slut på grejer igen? Ja, det har du. Strawberry, donut och grejer. Vi får väl lägga en order på det mesta. Jag vet att vi hade... Den ordern hade vi inte. En av varje i alla fall. Så räcker det ett tag. Då går vi till baren sen och kollar. Cheesecake tog jag vet inte. Ja, jag gjorde det. No room. Nej, då har vi inte det. Det kan inte jag hjälpa. Jag vet inte, kom där. Ja, vet jag. Där kom det. Där kom det. Så. Det där. Jag tror vi köpte av varje. God kväll, Knudan. Hur är det med dig? Med mig är det upp och ner hela tiden nu. Tråkigt att höra att det är upp och ner. Med mig? Rätt så okej är det. Kortisonet hjälper så det går åt rätt håll. Och de har ju konstaterat nu vad jag har för sjukdom så jag ska ju få som jag sa i onsdags, inledande... Eller sa jag det? Så jag vet inte om jag sa det i onsdags. Två infusioner här nu ska jag få. Första på torsdag och sen 2 veckor senare som en start på den här medicineringen för den här inflammatoriska sjukdomen i lungorna. Men kortisonet hjälper, det gör det för min del. Så det går framåt. Jag är sjukskriven som sagt, är jag. Över de här behandlingarna. Och så, jag hoppas verkligen att du snart får må lite bättre också. Du har ju varit dålig länge också nu, känns det som. Vi skulle gå till baren och köpa sprit skulle vi göra. Vi spritar till det lite. Ja, det går rätt håll. Sakta men säkert. Dock så är det ju precis som jag berättade där i våras när jag gick på såna här höga nivåer kortison som jag gör fortfarande. Så kan jag ju inte sova. Jag har svårt att sova. Jag har ingen mättnadskänsla. Men, jag ska ju börja trappa ner snart. På det igen så. Då ska vi se, där hade vi spriten. Jo. Jaha, ja. Precis, du har ju varit det. Du har ju varit det. Ett blir gammal inte. Men då är det kul att kunna roa sig lite. Men att spela lite spel. Är det? Men Knudan, jobbar du eller? Eller har du varit hemma också och varit sjukskriven eller? Snygga shorts. Du går lite saktare faktiskt, det gör du faktiskt. Där. Man kan vi kört. Där så. Där. Vi skulle köpa till dig, ja. Har du någonting? Nej, du har ju massa grejer här. Du behöver ju inte ha någonting. Vi går tillbaka till karavanen. Vart jag påkörd nu? Nej, det vart jag inte.
Det där. Grejer. Eller? Försvann den? Nej, nu funkar det. Jag tyckte att ljudet, men det var väl jag som glömde öppna mun. Vi har trädgårdstomtar. Ja. Det är lite kul. Lite gnomer. Eller vad ska man säga. Jag var sjuk nu i minst en månad. Jag var hemma 2 veckor men jobbade förra veckan. Jo, det är ju det. De är ju hårda med sjukskrivning är de. Alltså jag förstår det. Jag har också varit, när man har varit lite sjuk så här, för jag var lite förkyld och grejer så där, visst, då har man ju gått och jobbat. Det har man ju gjort. Sen beror ju lite på kanske vad man jobbar med. Men du vet ju att jag jobbar ju som nattreceptionist. Det gör det. Fast mikrofonen ger utslag i alla fall. Vi ska se. Nu är det inte hela tiden. Jag tror inte det. Vi avvaktar en stund och ser om det bara var tillfälligt just därefter. Jag tror det var det. Jag reagerade på att inte mikrofonen, att det rörde sig. Vi får se. Jag vet lite vad det beror på. Jag har upptäckt att mikrofonsladden till min mikrofon, den kopplingen, är lite konstigt lös blir den ibland. Så därför jag tänker mig att det blir lite löst ibland. Jag hoppas det bara var lite tillfälligt just där. När jag mixtrade lite med grejerna där. Annars är det bara att säga till om det är någonting med bild, ljud och så. Men doktorerna borde hitta vad som är fel på dig också och kunna hjälpa dig. Så du kommer helt på benen igen tycker jag. Du kan ju inte gå hemma fram och tillbaka, vara sjuk och hemma och sen jobba halvdåligt och sen... Det är ju inte kul. Själv så hoppas jag på att nästa år ska bli ett friskare år för mig själv. Och även för dig också för den delen. Men eftersom det här året har varit så mycket sjukt fram och tillbaka, upp och ner med mediciner och hög och grejer så. Men. Det där. I alla fall blir det snabbare på att använda den här foam-pistolen i alla fall mot förra gången. Det är ju alltid något. Aha, du slipper karensen. Okej. Ja, men det är alltid någonting tur i oturen så att säga. Så att säga, men ja. Nej, vi får ta och prata om någonting roligare än sjukdomar. Det är inte roligt. Vi får prata om någonting roligare. Vad ska vi prata om då? Konstiga NPC:er i ett ökenhotell. Eller någonting annat. Och hej förresten, om det är några nya som tittar in. Tumma gärna upp. Streamen, skriv hej.
Kom med i samtalet. In där. Och dela gärna streamen. Och om ni inte vet vad jag är för en filur, så brukar jag streama varannan vecka. Och för övrigt så lägger jag upp ett spel som heter GeoGuessr. Det kommer en video varje vecka. Ni kan kolla in på min kanal. Finns över 100 stycken tror jag. GeoGuessr-video vid det här laget. Ett väldigt roligt spel om man är geografinörd som jag är. Som gillar att resa och så. Och då visserligen, det hör ihop lite med hotell visserligen. Så det är ju som ett litet tema kan man säga just den här spelet. Det där. In med foamen så där. Hade vi någon... Där hade vi ju. Sen har jag ju faktiskt... Jag spelar ju det, men jag har ju börjat göra varannan vecka nu video på engelska. Just för att GeoGuessr-världen i Sverige inte är så stor. Att utöka och ge mer folk chansen att kolla på mina härliga GeoGuessr-videor. Eller om folk tycker de är härliga, det vet jag inte. Men jag får bara bra kommentarer. Om jag får kommentarer så får jag bara bra kommentarer. Det är trevligt. Jag har faktiskt inte fått direkt vad jag kommer ihåg några negativa kommentarer. Nu ska vi måla här, ska vi göra. Vi hade ingen färg. Vad hette den där färgen då? Vi tog ju båda ute på samma mare. Vi köper lite färg. Det där var golv. Fint. Det var den. Vi tog i den. Jag tror det räckte med nästan en. Den här. Liten flaska. Vi tar in den där. Så. Och då är vi igång. Jag tror nog att vi tar och försöker inreda karavanvagnarna på samma sätt. Då har vi ett mönster. Jag är ju inte den bästa på inredning. Och vi får ju in pengar ganska bra ändå tycker jag. Vi köpte den här alldeles nyss. Och då hade vi 41 000 och nu har vi... Just det. Vi kanske skulle ha skruvat i de här också. Ja, det skulle vi ha gjort. Det glömde jag. Så vi skruvar i de här då. Så. Så där. Jag så där. Just nu så verkar det som att ljudet håller sig bra. Så i med skruvarna. Så där. Bank, bank. Så. Där hade vi. Där ligger ju en bit. Och den där, aha. Nu har jag bra koll på saker och ting. Vi har ju glömt att riva ner gammalt skit här. Men där. Vi måste ju foama här också. Jag är lite ostrukturerad ikväll tycker jag. Men så är det ibland. Det är sådär. Hej med dig.
Och nu hade vi alla de där så bitar. Eller i alla fall bommat alltihop. Så i med detta. Har det hänt någonting? Jaha. Bastun har slut på grejer också. Jag hoppas verkligen att vi kan levla upp på något mer sätt. Och då kanske kan... Eller så har de inte lagt in någon mer som man kan anställa. Det är väl det. Som jag sa tidigare. Jag väntade på den här uppdateringen i ett halvår. Så vi kanske får vänta på det. Ytterligare en uppdatering i ett halvår till. Vem vet? Men är det någon som vet någonting om spelet? Tips? Hur jag kan göra saker lättare? Skriv gärna. Det tas tacksamt emot. Boing, boing, boing. Bank, bank. Nej, så vi fortsätter med det här Sunset Motel och kör det här nu. Och streamarna framöver så länge vi kan. Och kollar igenom vi kan. Och sen kan vi gå tillbaka till några... Ursäkta. Tillbaka till några av de andra spelen som vi brukar streama, som vi har kommit en del uppdatering också. Till exempel Rap House har ju kommit uppdatering. Online orders. Och radio visserligen bara. Jag väntar ju fortfarande på det där att man skulle kunna anställa någon i köket. Men till exempel du Knudan som... Om du visserligen jobbar du sist här nu, men då har du ju en del kanske tid att sitta och spela lite spel. Är det något speciellt spel som du spelar just nu mycket? Eller? Varför går inte du i? Nej. Den är redan i, okej. I med skruven. Gick du i? Ja, det gjorde gick i. Din lilla jäkel. Det är svårt att se på vissa skruvar. Ja. Har vi alla skruvar i? Eller har vi tappat någon? Förutom jag då. Jag har många skruvar att lösa. Men det hjälper nog inte skruvdragare till. Så nu går vi tillbaka till målningen då. Som jag trodde vi skulle kunna bara förräka på färg. Nej. Så blir det sådana små duttar överallt. Men på utsidan, nej, då kunde vi måla nästan typ hela vagnen med 2-3 penseldrag. Men vitt är ju fräscht. Det blir ju ljust. Jag vet, vi har fönstren kvar också. Men vi tar dem sen. Nej. Det där. Och med färg. Men herregud. Vad är det nu som har kocken sagt upp sig? Redan? Hur mycket mat lagar han? Eller menar de att det kanske 22 stycken autostock? Som fosar autostock? 19? Varför minskar det? Eller menar de då att vi bara har 18 rätter kvar, eller? Nu är jag förvirrad här. Är det någon i chatten som förstår vad jag menar? Skriv gärna. Skriv gärna. Det där. Och så får vi köpa mer färg. Och då hade vi Mare. Mare.
Lite mer sådär. Och så drar vi det. Jag spelar lite grann nu när man är sjuk. Jag spelar Farming. En simulator. Farming Simulator. Jag har sett andra spela det har jag gjort, men jag har inte spelat det själv. Och Gas Station, det har ju du pratat om förut. Payla. Det är ju något så här spel med värld där man ska bygga hus och grejer, tror jag. Och sånt. Men jag har inte spelat det heller. Men Gas Station, då har ju du och jag pratat om att jag borde kolla in faktiskt. Och spela själv. Jag har ju sett andra spelare, det har jag gjort. Men är det verkligen roligt att spela Farming Simulator, va? Är det ett kul spel? Har vi målat allt nu? Yes! Finally! Jag gillar ju visserligen att vara ute i naturen och sådär. Men man ska köra traktor, man ska så. Och sådana grejer. Det verkar så omfattande. Och krångligt. Eller kanske bara en vanlig sak visserligen. Nej, nu gick vi in i fel. Du tycker det är roligt, ja? Jo, det är kul. Det är kul att vara på bondgård, det är det. När jag var barn. Min mamma hade en kusin. De hade en bondgård. Så vi var på varje sommar. Så jag har åkt traktor. Jag har stått på hö. Kärra, hässa hö. Jag har mockat skit efter kor i lagor. Och sådana grejer. Jag vet. Jag känner till det. Varje sommar var vi en 3-4 veckor. Var vi. Så. Är det gratis? Jag vet att jag kollade in det där Payla för jättelänge sedan när jag spelade det. Mest Minecraft och så. Lite olika spel. Då kollade jag in det där Payla. Jag tyckte att det var så krångligt och så skulle man sätta sig in i ett nytt spel och sådär och sen var det inte så mycket mer med det. Jag tog golvet slut. Vad heter det här golvet då? Campus. Campus. Det var trägolv i alla fall. Där har vi campus. Jag vet inte om palja är någonting för mig. Nej, det är inte svårt att göra ett mål mat. Men jag hinner ju inte handla in grejer. På det lugnt. Maten kommer på bumsen. Så. Där har vi en tom kartong. Trycker rätt här nu för jag brukar sälja hela kartonger. Den frostar ut. Då ska vi se. Vad behöver vi här nu då? Vi skulle... Jaha. Vi har ett ställe kvar att måla på väggen. Jag ser var det är någonstans. Vi glömde ovanför dörren. Alla dessa små fix. Det där. Då var den. Och då måste vi ha målat färdigt i alla fall. Det har vi. Ja just det, vi ska ju tvätta fönster. Och det gjorde vi med trasa och spray. Så där. Innan vi kan inreda. Ja, jag har fått en uppfattning att Farming Simulator är det. Jag har sett några avsnitt där Bakerman spelar det och andra. Jag tror Softy spelade det också. Eller någon spelade det mer än han. Hade jag redan? Och det verkade vara lite omständigt sådär. Men som sagt, det är väl en vanlig sak visserligen. Men det är väl mer ett spel sådär. Farming Simulator. Där man själv kan bestämma
att nu ska jag plantera de här kropsen. Just nu välja den här säsongen så kan jag välja dem. Men när samma säsong kommer igen, då kan jag ta de här andra istället. Ett sånt här simulatorspel som Sunset Motel, då är det ju olika grejer man låser upp undan för undan. Farmboy? Vem är det? Berätta. Farmboy vet jag inte vem det är. Han känner jag inte till alls överhuvudtaget. Bakerman känner jag till. Han är en gubbe som en annan. Kanske borde höra av mig till Bakerman och bjuda in honom och spela GeoGuessr med honom. Nej. Det kanske vore någonting. Jaha, de är inte smutsiga, de som är på sidan, okej. Armboy. Då ska vi se, där så det. Ja, i hörnet. Där tar vi bort det. Och så var det. Skrubba. Om det är några fler som tittar, kom med i samtalet. Skriv i chatten. Jag är inte farlig. Jag lovar, jag bits inte. Jag brukar inte göra det i alla fall. Oftast inte i alla fall. Var det något kvar där? Eller där? En liten bugg. Farmboy spelar bara Farming 25. Aha, okej. Jag hade nästan på känn att det var någonting med bara sådana spel i alla fall. Man kör bara det också. Okej. Ja, det är verkligen nischad kanal. Och det sägs ju. Nu blir det dåligt väder här. Vi går in. Och det sägs ju vara en bra grej att nischa sig lite. Clean the glass. Vad har vi kvar? Var har jag missat? Det är någonting. Ja, här. Var det som var kvar? Nähä. Ja. Det är någonting som är kvar på det här. Där. Men fanns verkligen den här biten alldeles nyss? Ja. Japp. Så. Nu kommer jag inte ihåg vad vi hade för säng i den andra karavanen. Väldigt realistiskt. Vi har åska. Vi har regnljud. Men jag ser ingen regn. Är det någon som ser att det regnar någonstans här, va? Eller? Ja, vi skulle titta på vad vi hade för säng. Jag tror han spelade det spelet sedan 15, ja 17. Det har kommit ut flera olika versioner av det. Det vet jag. Vi hade det allra billigaste, enklaste. Då vet vi vad vi tar. Nej, där. Då ska vi se. Möbler. Vad hade vi där? Då ska vi ha. Jag vill börja med säng. Var det den? Vi hade dubbelsäng, va? Eller hade vi bara enkelsäng? Jag tror vi hade en dubbelsäng faktiskt. Vi behöver ju inte ställa möblerna på exakt samma sätt i vagnen kanske. Fast vi hade ju den där. Det var ju praktiskt att ha den där, tror jag. Vi ställer den där. Sen ska vi ha en soffa. Och då tog vi ju en fåtölj, vet jag att vi gjorde. För det, vi tog ju den första, ja, precis. Men frågan är... Det blir ju väldigt tajt detta.
Undrar om man kan levla upp karavanerna och få större. Jag såg några bilder på Steams hemsida. Vi hade ju bord i stort sett där och så hade vi 2 stolar och det verkar ju funka. Folk verkar ju ha kommit fram i alla fall. Vi gör väl ungefär likadant. Som sagt då, inredning är inte min starka sida, så ni kommer inte få se några fantastiska inredningstips här, kommer ni inte få. På den här kanalen. Så, vad var det mer? Just det, köksgrejer behöver vi. Vad har vi det då? Där har vi desk, bookcase, wardrobe, dekor, TV, cabinet. Oops. Det har varit ju lite. Köpte vi den där eller köpte vi? Jag har för mig att vi tog den där. Bara. En enkel sak. Och så ställde vi här. Herregud vad de klagar på saker på hotellet. Det är ju hela tiden. Vi har kabinett. Och vi behöver något överskåp. Ja, det kanske vore trevligt. Men hur var det med de här överskåpen? Vi kunde bara... Vi kan sätta den där. Vi kan inte sätta... Vi kunde inte sätta den på den sidan. Jag förstår jag inte varför. Varför jag inte kan sätta den där. Men där kan vi sätta den. Men visst. Okej. Ser lite knäppt ut. Men vad gör man? Kylskåp behöver vi. Nej. Vad sa den? Den är billigast. Vi tar den. Kunde vi få in den i hörnet där? Nej, det kunde vi inte få. Då ställde vi den bara så här. Nu vill jag göra någonting annat. Det är kul att renovera, men det får räcka lite för jag tror inte vi kör 2. Ska jag ställa den där? Är inte det väldigt nära? Det verkar det. Ja, varför inte? Varför inte? Först. Aha! Nu kan vi köpa bion. När vi har bara köpt 2. Det var billig uppdatering. Men vi måste kolla på hotellet för vi har folk har handlat. Vi har bastun är slut på grejer. Så vi måste handla, vi måste göra massa grejer innan. Men vi ska köpa bio, Cinnaman. Det var ju ganska enkelt att köpa upp den. Vi har 12 000 på 65 upp där. Ja, vi gick upp där. Vi får kolla upp det sen. Men du har ju grejer. Men oftast är det ju så att det här spelet, det vi inte har, det är det de vill ha. Så vi har pastry. Och chicken. Det är ju ganska vanliga maträtter visserligen. Eller chicken i alla fall. Chicken. Vi köper på ett gäng kycklingar. Pastry. Tiramisu, det är ju pastry, men hotdog toast. Där sandwich, vi får gå igenom alla för jag ser inte var den är någonstans. Cheesecake, där har vi pastry. Man tycker jag borde kunna de här menyerna, fast det här är ju en ny grej som kom i uppdateringen. Då. Yes, jag vet att du är där, tack. Nej, är så. Are you kidding me? Har vi inga rum eller? Eller är det för att vi har trasiga rum? Ja. Och de är fulla. Ja. Men ska vi kolla, förresten vi kan ju kolla när vi ändå är här inne. Kan vi anställa någon mer nu? Nej. Det kan vi inte. Ja, vi får ta en runda. Vi får ta en runda. 205. Var det uppe? Vi hade ju 204 också. Den är här nere tror jag. Här borta är den.
Här har vi 204. Är det sängen? Eller är det någon som har skitit i det blåa skåpet? Eller det vita skåpet? Men det verkar vara kläder på sängen. Det är kul. Vi har, som ni ser här, vi har en städrobot. Men vi har ingen städpersonal som kan gå och ta bort de där kläderna. Eller, som vi säkert kommer upptäcka snart, rensa toaletten. Jag tycker det borde vi ha. Där är inte där vi har extra säng där borta. Oj, så vi ställde in i ett spel förut. Jag trodde man kunde ha flera pers och tjäna mer. Jaha. Det är kläder, men det var lite konstigt att det var brunt. Vad har hänt med sängen? Är det en trasig sängen eller? Varför känns det ut så där? Va? Vem var det som pratade med mig där? Och gästerna perfect timing. Ja. Nej, det verkar vara okej. Det är kanske bara en filt. 208 blev det till då. 206 och 208. Du. 206. En sak som ni har märkt när hon inte har sett någon spela det här spelet förut. Och det är att man behöver inte sova i detta spelet. Vi kan vara vakna dygnet runt. Det spelar absolut ingen roll. Ingenting på sängen. Hello. Då har vi här. Här ser ni. Vi får rensa toaletten. What? Ett vanligt problem. 206. Och sen får vi gå till bastun. Vad var det nu? Ja, det är custom i lobby. Men nu börjar vi få rum, så. 206. Ja, det är här borta. Ska vi se. Toaletten är ren. Upp. Göm igen. Är jag på rätt rum nu? 206. Men nu är jag förvirrad. 206. Det är någonting som är smutsigt där. Är det någon som har spytt? Hade vi inget... Vi går på balkongen då. Här har vi. Ja. Det var bara det där. Nej. Tänk om vi kunde haft någon anställd som kan ta bort det där. Det vore ju någonting. Faktiskt. Men det verkar vi ju inte få. Japp, vi ska gå till bastun. Och sen kanske vi ska ta och köra lite party. För det var ju länge sedan vi körde lite party. Det är min fina sportbil. Så vi upptäckte förra där. Så jag inte kom ihåg att jag hade låst upp. Så stackar vi upp. Så folk kan bada bastu. Med kaj. Så. Mot baren. Här ligger de och badar. Just det, var det. Ja, där solar ni. Japp. Nej, nu får det vara. Nu får 209 vara skitigt här. Och du har ingen sprit. Knappt inte här. Men flytta på dig. Det står inte något bra där du. Och det ser helt tom ut i blicken. Men då kan vi göra så här i alla fall. Vi behöver ju inte åka iväg och handla. Det fick vi göra förr. Jag vet inte om det blir billigare. Det kanske vi skulle ta och kolla upp. Det kanske är billigare att åka iväg alla sakerna.
Vad tror ni i chatten? Är det någon som har någon aning om det? Så. Jobba på nu. Var ska vi nu? Vi ska köpa en bio. Det är det de säger som är nästa grej. Ska vi ta och göra det då? Ska vi köpa den där bion? För vi kan ju göra det. Vi har ju den på plattan här. Upgrade. Där ser till. Där har vi bion. Vi har ju råd. Nej. Vi trycker. Nu har vi köpt den. Och så kan vi gå in här. You must complete cinema först. Okej. Kan vi anställa någon nu? Nej. Har vi några sköna skill points? Vi kan reparera möbler snabbare. Repairman. Va? Betyder det där att vi får en anställd? Eller? Där är karavan där. Nej, det står att jag kan göra det snabbare. Nej, jag vet inte ja. Om vi ska använda, vi har ju 4 sådana där nu. Och där kan vi drilla snabbare. De där är ju inte värda just nu. Och så mycket har ju inte saker och ting gått sönder. Nej, vi väntar med det. Och så går vi och tittar på bion. Men är maten slut igen? Och så har allting blivit skitigt på hotellet. Här borta ska vi ha bion då, eller? Ja. Och den behöver vi såklart renovera. Behöver vi. Repair. Okej. Hur? Jaha. Okej. Nu reparerar vi här alltså genom att vi har en flygande cementsäck. Det är ju väldigt... Det kostar väl pengar antar jag. Ja. Verklighetstroget. Men vi reparerar... Där ska vi göra någonting mer sen säkert. Jaha, nej. Men vi gör väl det då. Vi kan ha olika säckar som bara flyger. Det är praktiskt. Väldigt praktiskt. Vad har vi mer då? Repair chairs, tables. Men frågan, kan vi reparera dem eller ska vi slå sönder dem? Och köpa nya grejer? Det är det som är. Här har vi bord och stolar. Vi tittar. Möbler kan vi inte köpa här, så vi ska inte köpa några möbler i alla fall. Är det någon som förstår vad de menar? Vi kunde reparera golvet. Vi prövar med hammaren. Och slår på saker. Det är bara så. Jag listar ut det. Till slut trillar poletten ner. Ibland är det segt. Hamsterhjulet snurrar men hamstern inte är hemma. Så då får vi ta och greja detta. Men det var ju ganska kul att vi kunde levela upp så snabbt. Vi har 30 redan 1000. Vi är på väg upp mot 65 000 poäng. Därför komma till level 48 tror jag det var. Att det var så det funkar. När vi ska reparera. Men nu ska vi hålla oss. Vi tar stolar och bord just nu. Då får vi ta staket och sånt sen. Ja, det var ju lite roligt om det hade varit en drive-in-bio. Eftersom vi är i öknen och många åker bil här. Och nu ska vi väl sälja snacks här. Och vi kan väl inte anställa någon här heller kanske. Ja, vi får se.
Där hade du inte bankat till. Så. Alla bord och stolar. Hela. Ja. Yeah. Ska vi? Nej. Ja. Så. Jaha. Okej, man reparerar 2 sektioner på en gång. Praktiskt. Nej. Det gjorde man inte där. Ja, jag älskar de här spelen där det blir lite snurrigt ibland. Start the movie at the outdoor cinema. Okej, vi gör det då. Hur gör vi det då? Där ska vi göra. Vi kan ju sälja grejer i alla fall, det kan vi göra. Aha! Här kan vi välja film. Och de kostar 1000 spänn att köpa. Nej. Då ska vi se, vad ska vi ha för film då? Eller 1000 spänn, en kostar 1250. Squad Game. Tror ni att det är en parodi på Squid Game? Eller? Spoudman, Marvel, Avengers, Dumai, Outers, Jack Sparrow. The Walking Dead, ja. Ja. De har ju inte något avtal med Hollywood om vi säger så. Verkar de ju inte ha. Men jag tror vi tar Jurassic Park. Det verkar ju. Ja, vi playar den. Ja. Och se om det kommer några. Måste vi köpa in grejer här nu? Prepare. Okej. Och det måste vi göra såklart. Prepare and serve. Okej, då kan vi köpa grejer. Eller? Vi har inga stockar, i det som är grejen. Jag vet inte 17. Ja. Han låste sig. Hur kommer man ut från den här menyn då? Och tablet. Men vad händer nu? Där. Klicka på X1. Ja, jag vet att ni vill ha mat. Cinema. Ja, de kan inte stava cinema rätt, för det har de inte tillstånd till heller. Har jag köpt? Så. Det kommer. Jag vet att bion börjar snart. Jag vet. Men det här är första gången vi har bio här. Så ni får faktiskt ursäkta. Medan jag fyller... Hur fyller vi på då? Det här kylskåpet såklart. Såklart. Så. Yes. Vad ska du ha? Popcorn. Här har vi popcorn. Nej. Här har vi popcorn. Yes. Det är klart vi ska ha E. Yes. Vi är på G. Vi är på G. Så. Varsågod. Men jag kan jag inte ge personen över disken? Vem skulle ha popcorn då? Eller ska jag bara ställa den här? Take popcorn. Give popcorn. Nej, han ska cotton candy. Cotton candy yellow skulle han ha, va, tror jag. Ursäkta att jag är lite ringrostig här i början. Jag har aldrig drivit en utomhusbio förut. Så, nu. Cotton candy blue. Nu är vi igång. Hade vi den där? Där. Vad är det? Just det. Jag kom på. Jag köpte bara en av varje. Jag var lite snål. Lite dumsnål. Vi får ju köpa
in flera varje såklart. Men de verkar ju inte vara... Så. Nu kan vi ha cotton candy. Är du kvar? Aha, det finns en time limit på dem. Ja, då försvann han där med popcornen säkert då. Det var väl det som var grejen. Så. Och de var lite förbannade där. Därför kan man göra olika färdigt. Alltså, okej. Okej. Men nu börjar filmen alltså. Det är stressigt. Jag vet inte vad som inte är stressigt. Det är att ge den här streamen en tumme upp. Och dela den. Och skriva hej i chatten. Och prata om ditten och datten. Ja, det verkar ju spännande den här filmen. Ja. Nu är det någon som inte har mat igen. Trasiga hotellrum. Som vanligt. Jag vill ha någon som lagar dem där. Hotellrum. Vi har ju några. Har den här skillen, repair, men det går ju lite snabbare i alla fall, säger de. På något sätt så levlar vi upp. Men jag tycker att vi tar helt enkelt... Varför går med bricka i handen för? Vi tar... Ja, hej. Bil. Vi tar våran bil. Mat, ja, men det blir inte jag. Vi tar våran sportbil. Och så åker vi och kollar på affären. Där. Om det är dyrare. Och beställa. Nu har jag råkar köra fast mig själv. Ja, herregud vad ni klagar. Så vi åker bort och kollar. Wow. Ja. Du skulle ju förstås svänga ut precis framför mig. Men flytta på dig. Ni kör ju som sakta. Jag är ute. Det är inte långt till affären. Du är lika skäggig som jag tänkte säga. Men du var inte så skäggig. Här har vi ju 10 kostar den. Hamburgare. Nu tar vi och jämför här. Hamburgare. Den kostar 10. Så de har... Okej. Då lönar det sig inte att åka hit då och handla. Gjorde inte. Och sen har de inga extra grejer här. Cotton candy, nej det är de grejerna de har. Tiramisu och där är ju de. Sprit. Kaffe. Kundvagnar har ställt hit. Okej. Ja, men då vet vi det. Ja, vi får väl ta och åka tillbaka till hotellet. Underhålla rummen då. Hade vi hyrt ut vår nya karavanvagn? Jag tror inte det. Det är med. Så. Men vi hindrar inte någon annan i alla fall, nej. Vi kan stå sig där. Då ska vi se. Vad har vi? 209. Men vi har 202 här. Och det är bara kläder. Det är bara lite kläder. Och sen hade vi 203. Hur mycket mat ska vi
Här. Jaha. Ja, ja. Det där är... Det är stopp i toaletten också. Där behöver vi reparera saker. Jag tror inte vi har köpt någon ny möbel, bara låtit den vara där faktiskt. Det där är byrån, va? Nej. Är det ett bord eller stol? Nej, det är soffan här. Ja, ja, vi köper väl en ny soffa då. Ja, där förstörde vi golvet. Det var inte så vi skulle göra. Är det så? Så skulle vi göra. Men vi köper en soffa i alla fall. Nu går jag själv här. Det spökar det här på hotellet. Jag har inte tryckt på en knapp. Vi väljer om möblerna. Men jag vill gå till soffa. Och här hade vi ju en riktig soffa. Jag tror vi hade... Den här tror jag vi hade. Kan vi ställa den där? Det kunde vi. Då får det vara ett hål i golvet där just nu. 209. Det var där uppe. Och det är här borta. Det känns ju som att vi borde få någon mer anställd snart. Eller vad tycker ni? Ni som kollar. 209, 206. 208, ja. Nu. Ja. Toalett. Det måste vara sängen. Vad är det? 43 000 upp till där. Nu har vi kommit ner till 99%. Det är inte bra. Vi har haft 100 hur länge som helst ju. Ett jäkla springande hela tiden. Och så stänger de dörrar hela tiden. Hej, hej. Här var det ingenting. Då är det sovrummet eller så är det där ute. Och så är det förstås här borta. Kom det en till nu? Nej. Oops. Ja. Yeah. Hej du. Snyggt hår. Du ser ut som han, vad heter han? Moje. Jag vet han som sjunger barnlåtar. Tjabba tjena. Hallå, va? En hans låtar tror jag. Vad är det här? Ingenting. Här var det, så. Yes. Du fick en bra tack för det. Jag vet inte varför. Känns lite stressigt just det. Cook order, ja. Men då är frågan här. Vad står det där? Nu ska jag vin. Vi kanske inte har någon vin. Cappuccino. Ska vi kolla på det igen? Men nu lägger vi en bauta-order på saker och ting här nu. Jag trycker bara in på alla, för vi har ju massa pengar. Och det löser sig i slutändan. Vi behöver ju inte handla. Och så lägger vi en stor spritorder också. Jag vet inte om jag köpte den. Så. Här. Kom igen, där kaka. Ja, jag vet. Ni vill ha saunan igen. I detta spel också faktiskt. Va? Nej, det är inte så svårt att göra ett mil. Det är det inte, men när vi inte har grejer. Vi är inte inne och köpa in det. Nej. Vi lägger en bauta sprita där också. Det där. Whisky.
Tequila. Ja, jag vet inte vad jag köpte. Vin köpte vi bara. Och lägga till någonting där. Så där. Nu borde det räcka ett tag. Tycker jag. Fast du stod här förut. Ja, det är bättre. Du blir duktigare bara så att du lyssnar. Bra, du ska få lite löneförhöjning. Vi har ju musik här faktiskt i bara, det har jag glömt. Yeah! Jag har lite Halloween-musik. Halloween är så gott som över nu, men... Men i alla fall, vi ska inte klaga. Jag ska inte klaga. Då ska se. Det är 17:53. Och vi har bastun och det är rum. Vi tjänar ju pengar hela tiden, det gör vi ju. Se nu. Eller vad tycker ni i chatten? Inga handdukar såklart. Och då är det inte länge sedan jag fyllde upp. Nej, det känns inte som att det var länge sedan jag fyllde upp i alla fall. Är det fullt? Tack. De får städa sina rum själva just nu. Men frågan är... Vi tar våran lilla truck och så åker vi ut och gräver upp lite grejer, för vi hade ju lite grejer kvar att gräva ut. Om jag kan ta mig loss härifrån så gör vi det. Ja, hej. Vem 17 har en lila pickup? Vad var det nu? Suitcase, ja men du får klara dig själv. Jag tror det var antikhandlaren, va? När vi hade grejer kvar. Bilhandlaren hade vi där. Vi kan ju säkert köpa en bättre sån här pickup-bil som vi har. Våran bil är ju lite... Men jag kommer ihåg den här gången att ta pickuppen istället för att ta... Jo, lite. Här har vi olika rewards. Dan. Vi har inte många kvar. Och vi kan ta 2 stycken på en gång. Och då är vi igång. Bort med dig. Ska vi ut och gräva lite. Se, där hade vi en 96 meter. Och där har vi en 295. Ja, vi tar bilen. Vi gör det. Vi kör på den där först. Då tänker jag att vi tar alla de här nu. Achievementen. Är de på andra sidan där, jag tror det. Och så kör vi in i stolpen. Det finns en stolpe på den här sidan av vägen och jag kör in i den. Sen hade vi ett kassaskåp någonstans kvar också, va? Jag tror det. Men undrar var koden till den är någonstans då? Ja, stopp. Här har vi. X marks the spot. Där. Den är. Gräv. Du. Ska vi se då. Lock. Tar vi upp detta. Kom igen då. Ibland är det omöjligt att hitta de här lägena.
Jag vet inte exakt hur känslig interfacet är. Där, titta! Där hittar vi! Och vad har vi här då? Take ingot. Vi kan väl inte ha den där handen där. Nej. En ingot. Är det guld? Ja, det är det. Vi har en guld ingot. Den slänger vi där. Perfekt. In i bilen. Och sen hade vi... Ligger den där kvar? Ja, tack. Jag vill inte tappa den. För tappar vi den här ute i öken, då kommer vi aldrig hitta den där. Vi ska 378 där, ja. Okej. 378. Vad var det? Jag hörde Vad var det för ljud jag hörde? Det var någonting som hände. Har jag missat någonting? Nej, jag tror inte jag missade någonting. Det ska komma upp. Om någon skriver eller det är någonting som händer. Där borta är du. Då tar vi oss bortåt till den. Vi levlade. Vi kom ju över 65 000 där såklart. Det ser jag nu. Det var ju i spelet. Ja. Man lär sig länge man lever. Ja, här har vi någonstans. Bredvid bussen här. Det var ju praktiskt och bra. Det är ju inte så långt till spåren. Där. Så. Och vi måste ju ta bort alla de där. Och sen är vi igång. Där ska vi börja där. Så. Vi prövar att ta lite snabbare. Jag vill komma till skatten. Det vill väl alla visserligen. Det verkar ju som att det är lite ner häråt. Eller så är det bara random hela tiden. Ja, det var på samma ställe som den andra tyckte jag. Oj! Den där var ju... Den var ju inte... Den var inte för det. Nej. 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 Nej, nej. Nej. Stanna. Var är min ingått? Var är ingåtten? Var tog den vägen? Där ligger den. Det är det här jag menar. Saker åker ur. Det var säkert bara för att jag körde in i några kaktusar där säkert. Det var det här jag pratade om. För förlorar vi de här sakerna mitt ute i skogen, eller skogen i öknen, då kommer vi aldrig hitta dem igen liksom. Eller kanske är sån där markör på dem kanske, jag vet inte. Det känns som att vi aldrig skulle hitta dem. Här har du gubbskrälle. Så. Och fick vi lampor. Man får ju möbler där. Som vi faktiskt inte har ställt ut så mycket. Vi kanske ska ta och ställa ut de där möblerna så vi har faktiskt fått de aktiviteterna. Vi fick bord och en lampa till. Och nu har vi... Vi har 2 kvar. Vad är det här? Ja, det är okej, det är så. Ja. Sista är de. Och jag tror det är sista... De här vi kan ta, för det var väl bara här. Och bilhandlaren vi kunde ta grejer. Och de är ju en bit härifrån, inte så långt ifrån. Då har vi dem gjorda. Ganska nära varandra.
Var är du då? Jag tror vi tar... Vart tog du vägen? 91. Jag tyckte det var... Nej. Vart tog bil? Vad hände nu? Där står bilen. Hur kunde jag komma 300 meter ifrån bilen? Det var väl för att jag hoppade ur den kanske. Det är bara 45 meter. Går det? Vi går det. Ingenting i soptummen. Det där här har vi. Den lilla spåren. Och du försvann? Ja, där var hög. Ja. Om ni tycker vi det här spelet, då ska ni se när jag spelar GeoGuessr. Kommer en video varje vecka. Spelet som bygger på Google Maps där man ska gissa var man är i världen. Visserligen är nog faktiskt kanske lite bättre på det faktiskt. Tycker jag själv. Ni får kolla på en video och avgöra. Om jag är bättre på att hitta vart i världen vi är. Det där är... Stod den där? Nej. De har på lagar och det är trasiga. Vad har vi här då? Ben? Nej. Är det en karta? Fast vi kan inte öppna den där, va? Nej. Naja, vi springer. Nu var jag trött på den här bilen. Det var ganska nära till honom så vi springer tillbaka gör vi. Vi springer hela vägen tillbaka. Det där. Hur länge har vi? Där. Så. Det ena, vad fick vi då? Skrivbordslampor. Ja, det är trevligt. Nu hade vi ju den där borta. Det var ju lite längre. Eller? Vi har ju bilen här, vi tar bilen. Det är ju nästan vid hotellet. Sen, om det är någon som vet hur vi ska få upp sista kassaskåpet, för vi har ett kassaskåp kvar. Då får ni jättegärna komma med tips. Det ska ju vara så här, papper ligga med kod till kassaskåpet någonstans i den här världen. Det kan ligga var som helst. Jag har hittat sådana där lappar på lite varstans. Jag tror inte vi har den. Nu tror jag att vi hade den där. Eller man kanske måste gå så här hela vägen ändå. Vi prövar. Om det är någon som vet. Just nu kommer jag inte ihåg vilket kassaskåp det var. Vi hade kvar. Nu tycks det som att vi har gått lite för snabbt. Nej, det var längst ner. Det var längst ner. Och vad har vi här då? Vi har Jeweled Necklace. Så, perfekt. Då tar vi lite sprint här på förmiddagen. Jag går ute hela natten. Och vad? Carwash, aha. Där var det någonting med carwashen. De har inga vatten längre. Annars är det inte så mycket med biltvätt man behöver göra. Det där. Precis, fick vi en liten achievement där. Vi kan prata med dig, kan vi göra. Men vi har ingenting mer att göra hos dig. Och det var så har vi fått alla de där möblerna. De borde vi använda. Och ingenting annat vi kunde göra hos dig. Här var ju ett kassaskåp, men den tror jag vi tog. Ja, den har vi tagit. Vi får väl åka mot biltvätten då. Nu är frågan om vad kan den sista kassa eller den koden vara? När vi hade bilen där borta. Ja, karavanen. Jag vet att vi har där vi kan
Det där har vi ju våra lilla car wash. Vattnet håller i alla fall. Ganska länge. Den vart den fylld, va? Ja. Här kan vi sätta bilen. Vad står det där? Ja, vi har customer. Jag tror inte ens vi har karavanen öppen. Vi kollar. Nej, det har vi inte. Och de städar sig själv. Fast då måste vi ju vara där. Nu är den öppen, va? Det var det där med att ha någon anställd. Vi tar och åker till hotellet och ser om vi kan placera ut de här möblerna. Jag tror vi har alla achievements på de här uppdragen. Där tog lite för snäv kurva. Ja, jag kom igen. Så. Rätta på er. Här kommer jag. Ja. Vad var det där? Ja. Jag kommer. Det är synd att inte hyra ut karavanerna. De sköter sig ganska bra. Hej du. Det finns inte så mycket vi kan göra här, men vi kan ju stå här. Yes. Kan vi få en till? Ska vi ringa någon? Hallå? Kommer det någon mer? Jag ser ingen just nu. Men den... Där kommer den springande. Japp. Du springer. Ja, var tog du vägen då? Gick han tillbaka? Du är lite buggig du. Ja, det är bra. Varsågod. Nu får vi stänga där för nu har vi inga karavaner just nu. Hur har vi det? De behöver repara, okej. Är det så att nästa stora grej i spelet är att vi ska inreda mer så att vi får upp vi tjänar in ännu mer pengar. Det kan vara så. Nu vet jag att vi inte ställde ut några möbler där, men jag tycker att 205, att rummen här nere ställer vi inte in några extra möbler i av de här fina antika möblerna. De får vara lite enklare. Och så sprayar vi övervåningen med antika möbler. Jag tror skydda, men vi går upp och börjar ställa ut några sådana. Ja. Valisier. Jag tror de behöver titta över översättningen lite också. För så här stod det inte förut. Eller valisier, vad är det för? 203, vad det? Bor det någon där? Ja, det gör det. Ja. Här har vi ett tomt rum. Här har vi lite större. 207. Det var ju här som det var någonting som var trasigt också. Ja. Har du ingen fåtölj? Kanske inte du har. Där. Någon som har haft rännskita igen. Och det är ju vanligt. Så där. Då ska vi se möbler. Hur hittar man dem då? Det måste ju vara här inne på antik. Eller antik, det måste vara här inne på möbler. Vi får läsa igenom här. Där har vi Kjell. Det finns ju massa möbler vi kan stoppa in här. Tavlor också. Light. Rug. Ways. Bad. Börjar klia ögon på mig. Dekor. Jag måste bara titta vilket var det. Aha, det var sådär. Där har vi speglar. Här har vi antik. Här har vi alla våra antika saker. Vi tittar igenom här. Jag har ett coffee table. Va? Det där va?
Det blev ju ganska snyggt. Har vi någonting mer vi kan stoppa in i det här rummet? Du har ju en garderob där inne i sovrummet. Vi kanske skulle stoppa in... Det var inte det jag tänkte på. Den där är ganska snygg. Sen om det här passar ihop eller inte. Du är inte vit på framsidan, men lite bugget. Det vet jag inte om det gör. Inredning är inte min starka sida. Jag har möbler. Ja, jag. Likadant i verkligheten också. Någon sorts stil har jag väl. Men den hade du 2007. Vi tar det här borta då. Jag vill stoppa in några. Gymmet har tagit slut på det en gångs skull. Här var det någon som hade skräpat ner också. Då grejar vi. Så måste vi välja om alltihop igen. Okej. Praktiskt. Så. Där hade vi ju... Vi skulle ha någon sorts bänk här också kanske. Vi har ju... Där har vi ett bord. Ja, jag vet inte vem det var som pratade, men... Här har vi en... Jaha, man kan köpa de olika grejerna, så vi fick inte dem. Det trodde jag, men i alla fall... Då fattar jag. Varför säger ni ingenting? Ja, vi ställer den där. Så. Då är det ju en annan fråga. Men nu har vi två... Jag vet inte om det är värt det faktiskt. Vi ska till gymmet. Om det är värt att fylla upp de där möblerna. Jag vet inte. Vi kan kolla på... Ja, du har inte så mycket kvar du. Om det är värt att göra det. Men. Spor. Salongen. Men vad tycker ni i chatten? Är det värt det? Att köpa antika möbler? Skriv. Hjälp mig ta ett beslut. Där. Carry. Så. Du. Hej, sandmorsning. Här står du. Ja. Vill du träna? Eller vill du köpa bastun igen? Men herregud vad det är springande. Ikväll känns det bara som att jag springer runt hela tiden. Nej. Men det kanske är lika avslappnat som vanligt, jag vet inte. Det känns bara som det bara... Jag springer dit, jag måste springa dit. Och så däråt och däråt och däråt och däråt och däråt och däråt. Du. Och inga handdukar. Vi tjänar ju pengar, det gör vi. Vi tjänar. Och de ska ha mat och de ska ha grejer. Men nu tar vi och lugnar ner oss lite och kollar här igenom. Kan vi ha ett party? Vi har inte tillräckligt med grejer. Kan vi ha ett gymparty? Det kan vi ha. Där har vi faktiskt en del kvar. Vad är det vi saknar på den där? Militärparty. Vi behöver cable crossover. Okej. Men det gör vi, va? Cable crossover, det är en maskin som vi behöver. Det grejer vi. Det där har jag glömt, att det var olika party som låstes upp. Det måste ju hjälpa oss på något sätt. Nu har vi gymgrejer då. Där. Cable. Vilken är en cable crossover? Är det någon som kan någonting om träningsredskap? Skriv gärna. Jag vet inte. Men
Var det på bilden där eller? En cable crossover. Det är en sån där maskin med gult emellan. Det är som inte mycket. Men vi kollar. Då måste det ju med gult emellan. Är det en sån? Ja, det har vi ju. Eller är det någonting vi inte har låst upp? Eller har vi inte den här? Ja, vi köper väl bara maskinerna så får vi se. Om det var den. Jag vet inte. Mike. Cable crossover. Är det någon som kollar som kan någonting om maskiner? Där är cyklar, där är matta. Vad har jag för maskiner vi har? Vi har sådana, vi har cyklar, vi har inga sådana där maskiner. Ska vi köpa? Så. Men så annars så har vi cyklar. Hade vi dem kvar här inne? Jag vet inte om vi hade någon sån här matta. Hade vi det? Yogamatta. Vi har inget bra ställe för att ha yogamattor. Eller är det någonting vi har missat att låsa upp på något sätt, eller? Har vi en sån? Det har vi ju. Boxing, vi har såna men vi har inga gubbar att slå på. Så. Vad är det mitt här? Vi har dekor. Mirano. Vi har boll. Vi har högtalare. Nej, jag kan inte ta den där. Jag kan sätta den på väggen. Det kan jag. Så. Nu måste vi ju ha grejer. För gymfesten. Nej. Eller är det där någonting som vi inte har låst upp än? Vi har ju hur många stjärnor har vi? På motellet behöver vi ha så många stjärnor, men vi har ju alla stjärnor. You are missing requirements. Drinkar har vi, men cable crossover. Nej, jag vet inte. Vi kan... Nej, jag vet inte. Om det är någon som vet, då får ni jättegärna skriva det. Eller förstår. Se på. Jag fattar inte. Vad jag vet så kan vi bara köpa gymgrejer där inne. Och inte köpa gymgrejer någon annanstans. Eller kanske vi kan nu. Kan vi ta en genväg här? Kunde vi förr i alla fall. Det kan vi fortfarande. Behövde vi dricka för... Jag tror vi behövde det för att göra poolparty. Ja. Vi behöver handla. Jag sätter igång ett poolparty i alla fall. Yeah. Vin. Tequila. Det där köpte vi sprit för $700 där. Så. Och du är ute och springer. Så. Ja just det, han måste ju blanda drinkarna också. Nu kan vi kolla lite här. Skills, då har vi 1 poäng.
Vi kan inte ta någonting. Kan vi hyra något mer? Eller är det så att vi har för många? Vi har Motel Waiter, vi vill ha en poolbar. Bellboy. Eller är du borta här? Jag vill gå tillbaka. Hallå? Varför kan jag inte gå bort för att se? Vi har ju folk här borta. Där har vi kocken. Nu kan vi göra. Ja. Och vi har en gymcoach, vi har bartender, ja. Nej, vi kan inte anställa dem. Nu. Han håller på där. Och på gymmet. Vi kan ju ha boxparty på gymmet. Men vi kan inte ta den där. Men vi har tillräckligt med stjärnor. Det är lika många stjärnor där. Nej, vi tar den där då. Då händer det någonting på gymmet i alla fall. You have a partying now. Kan jag inte ha... Okej. Okay. Jaha, jag har ett party. Hade jag startat ett Halloween-party? Det visste jag inte en gång. Det börjar bli väldigt snurrig. Behöver vi tömma soporna? Det kan vi göra. Så. Kok. Nej, det är ingen som vill koka någonting. Men här. Här har vi Hidden Safe. Antik hade vi ju tagit. Den hade vi ju tagit. Jag tror det i alla fall. Mechanic Man har vi tagit. Den hade vi tagit. Hade vi tagit den där? Ja, det var den där första. Var kan den vara då? Vad tror ni? Var den kan vara någonstans? Ja, här ligger ni på varandra. Det här ser ju skönt ut. Eller vad säger ni? Herregud. Ja, du gick upp i alla fall. Ja, jag förstår det. Ja, flexa på det. Som vanligt. Nej. Har du någonting? Nej, vi får köpa till dig också. Nej, det är ju frågan det vad vi ska göra härnäst. Vi ska inrikta oss på. Jag skulle vilja hitta det där kassaskåpet. Men frågan är hur... Jag vet ju vad kassaskåpet är, men koden. Ska vi bara åka runt planlöst och leta efter den där? Det kan ju ta hur lång tid som helst. Rakt i ert öra. Ursäkta för det. Visst. Jag behöver import. Om det är någon som är vaken fortfarande. Så. Inte långt kvar tills vi kommer upp till 72 000 sträckor på den då. Då ska vi se. Här låg det ju grejer i demot där. Här. Jag har stegar där. Kan man gå upp på så här? Nej, kunde man inte. Jag vet inte vad vi ska med det här förrådet till egentligen. Ingen aning. Jag tror inte... Ingen av de här koderna har väl varit på hotellet. Ska vi ta
Våran sportbil. Affären och kolla där. Om vi har några koder här borta. Vi skulle ju kunna ha mera bio också. Vi har att göra, uppgradera bion och massa grejer så här, så det finns ju att göra. Det är inte det att vi saknar grejer att göra. Men jag tänkte att det vore lite mer spännande. Här kanske grejerna ligger. Håll ögonen öppna. Det ska vara ett vitt papper. Ett papper av något slag som det brukar. Du står i luften du. Ja. Ja. Det är logiskt. Men jag tror inte. De har inte legat så här mitt öppet i öknen. Vi tittar här. Hej då, stanna tack. Här var vi ju plockade delar vid bilen här, så här kan det ju kanske runt här. Det kan ligga i de där husen också. Ja. Min bil blockerar. Vem bryr sig? Här har vi en tank. Ja. Kund och kund. Du är ju inte ens en kund. Du ska bara åka förbi. Det här känns ju som att det här är... Hallå? Hej, har du någonting här i kassan? Gymmet? Vad då är det med gymmet nu? Det är Gymmys autostock igen. Men han gjorde ju massa grejer inför det där partyt. Det har väl med det att göra. Men då får han får klara sig ett tag. Vi åker bort här. Här var det ju något kassaskåp som låg. Ruinerna här. Som det stod där vi läste på Mystery Quest. Men det tog vi ju. Vad är det där för någonting då? Jag kommer inte ihåg. Vad var det här borta för någonting? Vad var det här för någonting? Hitta någonting lite gott folk. Vad är detta? Vad är detta? Kan vi köpa husdjur? Jag vill ha en hund. Eller en katt. Hallå? Det här måste ju vara någonting som kommer. Eller vad tror ni? Vi kan inte göra ett smack här. Nej. Kanske kommer om ett halvår eller 2 år. Nej. Kanske. Den där lilla papperslappen. Men det känns ju som att det borde ligga på något gammalt ställe, papperslappen. Eller? Vad tror ni? Välkommen förresten om det är någon som har tillkommit på slut. Här på sistone. Här är ju bara en vägg. Precis, det är bara en vägg där. Där har vi järnväg. Åker man in i tunnel så då slår vi emot sig där. Ja. Ja, vi åker väl ner mot borgmästarens hus här borta. Åker runt området får vi se om vi kan se.
någonting. Men det kommer ju bli jättesvårt att hitta en liten papperslapp någonstans. Jag vill inte ha någonting. Man kan väl inte gå in i husen, nej. Jag har skitiga saker. Nej. Det verkar inte så att man kan göra det fortfarande. Ja. Ja, det står bra där. Hallå, hallå. Nej. Är det så här att vi får springa runt och kolla vid varenda litet hus? Det här huset hade väldigt många dörrar. Det bästa. Skriv i chatten eller skriv en kommentar. Om ni har spelat det här spelet och vet. Var alla de här mystery questen kan vara. De här husen ligger ju väldigt random. Nej, jag tror inte vi kan gå in på några på de där. Vi behöver nog inte stanna vid varje hus. Och det borde ju inte ligga bara rakt ut i öknen, borde det inte göra. Det är ju helt konstigt. Jag tror inte ens vi går ur och kollar på det där huset. Det verkar inte vara någon idé. Nu har vi 54 000 har vi. Pengarna bara... Cashen bara rullar in fast vi inte direkt hyr ut några rum just nu. Här är ju flera hus, så här kan du. Där var ju lämna. Oj, oj, oj. Vi sålde en del på vårt gymparty. Det var ju trevligt. Nej. Nej, det kan inte vara här. Jag tar tacksamt emot tips. Genererade hus. Du. Hittar vi brevlåda? Vad var det här? Eller var det bara... Vad är det för hus där borta? Det är berg. Vad var det här? Var det bara källarfönster? Ja, dåligt genererat fönster. Nej. Men var det inte något hus som kunde knacka på? Jag tror det. Inte någon av de här husen. Men lite längre bort där vi hade de där husen. Det var som en liten småstad. Nu kanske jag åker förbi någonting jätteviktigt här. Men om ni ser något intressant, skriv så kan vi stanna till. Men det verkar ju bara vara genererade dussinhus. De har lagt in. Det finns ju utrymme för att bygga saker i alla fall. Vänta, vad var det där? Nej. Hoppa ur. Nej, det var bara sand på vägen. Och här åker de här bilarna. Då har vi kommit hit till slutet av världen här. På andra sidan. Och där borta finns det bara en tunnel. Mm. Jag väntar, det ska ju finnas... Hittade inte vi... Var det inte här inne vi var? Ja, nu blockerar våran bil. Då får du göra det. Vi är på jakt här. Precis.
Det var här vi hittade någon. Nej, vi kan bara öppna dörren men vi kan inte gå in. Men här kanske det ligger någonting. Här kan vi öppna dörren i alla fall. Men vi kan inte... Just det var ju här ett kassaskåp. En sån här lapp här. Ja, jag kommer. Varför kan du inte bara köra om för? Dumvitt. Vi kör genom staket, det kommer jag inte ens ihåg vad vi kunde göra. Det här var väl the mayor's house. Vad kul. Jag ska stänga ner, du får ha det så bra så hörs vi nästa stream. Detsamma, klockan det har gått 2 timmar nu så jag ska stänga ner också. Är tanken. Så har det så bra Knudan. Och hoppas att du blir frisk snart. Så har det så bra. Hej då. Oops. Som sagt var, jag brukar streama i 2 timmar för de som inte vet det. Så jag ska åka tillbaka till hotellet. Vad är du för någon? Du står bara. Jaha, du försvann. Och där var ju han. Nej, jag vet inte. Var den grejen kan vara. Men vi åker tillbaka till hotellet när vi ska avsluta, ska vi göra. För idag. Vi har lite kvar, lite renovera. Eller massa renovera. Vi har bion uppgraderad, vi har fler karavaner. Och sen har vi ju mer event kan vi köra. Då vi... Nej, vi tror inte inne på området. Då kommer de bara klaga. Så. Jag vet att vi har skitiga saker och grejer överallt. Men vi avslutar här. Och tack gör vi. Jag tar och tackar för mig för ikväll. Jättekul att ni kom in och titta. Och kom ni in precis nu så kan ni se hela den här streamen i efterhand. Finns en spellista med alla mina livestreamar av det här spelet. Så det är bara in och titta på det. Så kan ni komma ikapp till nästa gång. Så fortsätter vi. Vid nästa livestream helt enkelt. Och tittar på det här efterhand. Skriv gärna en kommentar. Tryck en tumme upp och prenumerera. Så ni inte missar när jag går live nästa gång. Liveschema står också på kanalprofilen. Ha det bra alla. Då syns vi nästa gång. Hej då!